Dagen efter HIFs bortaseger med 4-3 mot Norrköping tränade det som hade spelat endast en lättare träning. Och för en av dem var det nog mycket lättare än för alla andra. Det känns väldigt bra. Skönt att målskyttet lossnar och det känns väldigt bra med en vinst också. Första målet kom till efter en hörna där jag vet inte, Andreas nickar in den igen, så är jag fel med för mål så jag försöker på mig en cykelspark. Sen ser jag inte riktigt vad som händer, men förstår rätt snabbt att det blir mål. Ganska skönt att få börja med ett sånt mål. Det andra var väl ganska enkelt. Henrik har en bra djupeslöpning och sen passar mig så jag får i princip öppet mål, så det är bara att sätta dit den. Jag började spela fotboll i Viken när jag var 4-5 år. Sen när jag var 12 så gick jag då över till HF. Så jag spelat där i ungdomslagen fram tills i år då jag började träna med A-laget. Så klart att det är stor skillnad jämfört med juniorlagsspel. Tempot är mycket högre och spel mycket bättre, mer rutinerade. Så jag har inte trott att det skulle gå så här fort och att jag skulle få spela så mycket, men när jag väl fått chansen så har det bara känts kul och jag vill fortsätta försöka slå mig in i laget. Det är viktigt att det är en bra stämning i laget. Alltså man känner förtroende för, alltså från medspelarna och tränarna. Bosse, de har sagt att de vet att det kommer, så att de vet att de, så jag vet att de tror på mig. Det är väldigt viktigt. Är det viktigt att ha en del rutinerade spelare med i laget? Ja, det är klart. De vet ju alltid vad det handlar om. Speciellt när vi har så många unga spelare, så är det viktigt att det finns några som vet vad man ska göra. För mig och Henrik har ju gett mig en del tips. Så han är ju bara att kolla på både under träning och matcher. Han har ju en del rutin också. Din korta målsättning här nu, vad är den? Det är väl att få spela så många matcher som möjligt nu på slutet. Och göra några fler mål också. Och inför nästa säsong? Det är väl samma där, att försöka ta en ordinarie plats. Och bara köra på. Har du någon långsiktig? Det är såklart som alla andra att jag vill komma så långt som möjligt. Helst spela i någon av de stora ligorna, Premier League eller La Liga eller vad som helst. Vilken är favoritligan? Och titta på är Premier League. Och spela i? Ja, det har ju inte varit fel att spela där heller. Något favoritlag då? Arsenal gillar jag. Så det har varit kul att spela den då.